Hej och välkomna till Annikas liv. Och här står Annika mitt i templet som hon har hittat. Och hon har hittat en trappa ner. Men det struntar hon i. Hon vill bara ha en drink. Men det struntar vi i. För vi vill att hon ska gå ner här, eller hur? Oj, oj, oj. Här finns det ju grejer. Det här är samma som när jag var här sist. Den där kan man inte ta. Det var ju tråkigt. Finns det några grejer att hämta här? Man kan ju ställa sig här och gräva förstås. Men vi kan gräva här för att någon har ju gjort en utgrävningsplats här. Och då tror jag att man kan hitta lite häftigare grejer. Annika gillar inte att gräva i jorden, men hon tänker så här, det kanske finns lite. Grattis på födelsedagen i efterskott. Tack så mycket. Visste du att jag fyllde år? Nej, det är Annika som har fyllt år. Ja, det kanske finns någonting värdefullt här. Men medan hon gör det så ska vi fixa det här. Just det, jag skulle kolla vad hon kan ha för en relation till stackars Bessie. Här har vi Bessie. Då ska vi se, de är goda vänner. Inte bästa vänner. Hur var det nu då? Vilka finns det en nivå ovanför goda vänner egentligen? I don't know. Vi kan göra så att vi bara låter den här vara kvar på 1%. Och det betyder att vi ska öka den här med 1% då. Och då blir det 61 294. Och så ska vi skriva här. Oj. Onsdag. Så, eftersom det har blivit onsdag nu och vi har inte betalat tillbaka och så vidare. En nivåerna som jag för mig att det finns är väl vänner, goda vänner och bästa vänner. Och Annika är inte bästa vänner med Bessie, för i så fall så hade det varit räntefritt nu. Då hade vi inte behövt göra det där. Men nu är det så här. Så ska vi se. Nu har hon fått utgrävningsfärdigheter. Skynda dig, Annika. Det här tar ju 100 år. Men egentligen så vill ju Annika bara undersöka 3 fällor. Hon börjar också bli lite smutsig, men det struntar vi i. Ska vi se. Den här ska vi undersöka. Undersöka och undersöka. Så. Ja, hon har redan undersökt 2 fällor, så det är bara en kvar här. Uppnå färdighetsnivå 3 i salvadoriansk kultur. Hur ska man göra det i templet? Och då får man ju åka tillbaka, tror jag. Jag känner så att när man väl är i templet så vill man väl ta sig hela vägen fram till liksom det sista rummet. Lilan drog in 184 simoleons idag. Han gjorde ett riktigt bra arbete också. Men du, hörde Annika, hur länge ska du gräva i jorden egentligen? Annika hittade det här under utgrävning av arkeologiplatsen. En overifierad vas. Aha, oj. En. Hon är ju flera stycken här. Alltså du får ju sluta nu. Är det det betyder de här staketen? Jag trodde att man bara fick bättre grejer där. Men betyder det att man kan fortsätta gräva där i all evighet? What? Ja, det visste inte jag. Nu ska vi undersöka den här fällan. Och se om Annika kan komma fram till Eureka. Just det, om hon trycker där, då vill hon simma runt sorgset i vattnet. Så det får du gå och göra sen, Annika. Så det inte blir alldeles jätteslämmig. Vi gör så här. Så. Så där. Nu blir hon färdig. Annika har fått uppnått nivå 2 av färdigheten träning. Genom att stå här. Har jag hack för det? För att Little Miss Sam hade ett hack. Vet jag, men jag kommer inte ihåg om jag lät det vara kvar i mitt spel eller inte. Och det är i alla fall så här att när man typ trädgårdsarbetar och sådär så får man lite träningsfärdighet. Men att stå och titta på en staty, jag vet inte riktigt. Anyways, Annika räknade ut att några av de här utlösarna inte låser upp porten. Men det utesluter inte att alla Annika skulle kunna pröva lycka. Bla bla bla, ja. Men Annika skulle kunna ta ett dopp i poolen också. Man kan göra så. Och det vet jag i alla fall att det har jag inte ett hack för. För förut så var man tvungen att ha en mod för att de skulle bli lite renare när de simmar i poolen. Vilket var helt knasigt. Men nu så går hygienen upp här av att man simmar i poolen. Hurra!
Det gäller också att hålla koll på så man inte blir trött i poolen. För det är faktiskt livsfarligt att simma i pool om man är en sim. För att de dör ju. Rätt som det är så kan de bara dö. Jag hade en sim. Hon var lite deppig och sådär. Men hon gick och simmade i poolen för alla andra gjorde det. Och sen så dog hon. Det var jättejobbigt. För hon var trött. Varför är den här fortfarande röd? It does not make sense. Oh. Ja, det var lite konstigt, hörde du. Men nu står hon och tänker på Messias den andra. Nej, jo, okej. Okay. Och sen så kan vi spela lite fiol tydligen. Ja, okej. Okay. Men Annika, du hade ju liksom någonting för dig här. Vi provar att stoppa in, vad stod det? Stoppa in handen i pilspetsglyfshålet. Då får vi se om det hjälper den här gången. Förra gången så fungerade det väl inte så bra, har jag för mig. Men det var en helt annan fälla. Det kanske är rätt här liksom. Vem vet? Annika har undvikit templets försvar och porten är öppen. Nu kan Annika bege sig längre in i templet och hitta belöningar som väntar där. Hurra! Här var det mycket skelett och grejer. Ja, det är inte färdigt än. Man måste... Här borde det vara en kista tycker jag. Det där skelettet gick inte att prata med heller. Ska vi se. Undersök den där fällan då. Det tycker jag är bra. Vilken tur att det var just den som hon undersökte. Som... Oj, vad händer nu då? Nu har hon den personliga solens välsignelse från att överlista templets försvar. Min egen personliga solskensboll som lyser upp min dag. Vad trevligt. Very nice. Yes. Jaha, jag hoppas att ni alla har haft en riktigt trevlig påskhelg. Vad har ni gjort? Har ni varit med familjen? Eller har ni varit ute och festat? Eller, jag vet inte, vad gör man på påsken? Har ni ätit många ägg? Jag har ätit jättefå ägg jämfört med vad jag brukar. Yes. Och så provade jag provade färgägg. De säger ju så här, man kan koka ägg med lökskal så blir de en trevlig färg. Jo, jag kan säga det, att det blir det. Om man tar vita ägg och kokar med lökskal, då ser det ut som att man... som att man har kokat bruna ägg. Fantastiskt. I alla fall, Annika räknade ut några av de här utlösarna. Inte låser upp porten, men det utesluter inte alla. Det står ju alltid så ju. Okej. Och nu kan vi inte undersöka mer där, så då vet man inte. Men vi kan ju undersöka den här fällan och se om vi hittar någonting bättre där. Vad vill du, Annika? Du vill beställa en dryck. Ja, det förstår jag väl. Få tag på vattenfall på flaska. Från att vara smutsig antar jag. Den är fortfarande röd. Ja. Alltså kolla, den här mätaren är helt full. Men den är ändå röd. What is that about? Liksom, det har jag aldrig sett förut faktiskt. Nu vill Annika ha en drink fortfarande. Ja. Det kan inte hjälpas Annika. För jag tror, jag undrar om inte, nej. Aha. Det här är inte den sista porten. Vad sjutton, man kommer inte vidare därifrån. Skämt. Det kanske bara inte är laddat, det kanske finns någonting där inne. Laila McClellan födde en flicka. Ja, oh, så jag tyckte att det var lite antiklimax med de där äggen i alla fall. Tyckte jag. Nu ska vi se, några av de här utlösarna löser inte upp och så vidare. Oj, oj, oj. Erbjud solglyfen en offergåva då. Testa. Vem vet, det kanske fungerar jättebra. Nej, inte. Oj, inte bra. Aj, aj, aj. Sådär. Vilken tur. Men Annika, du brinner ju. Okej, okej. Men om det är den fällan... Ja, just nu vill hon gå och duscha. Ah, det här skelettet gick ju iväg. Man måste prata med det här. Tempelväktare. Salvadoriansk presentation. Oj! Det där fungerade ju jättebra. Tjoho! Åh, det är en till himla port efteråt. Men vi står här och pratar med det här skelettet lite grann. Lokal hälsningsgest. Vadå, hur långt tar du till att gå upp i salvadoriansk chaufräs då? Ja, det verkar ju gå ganska bra. Ska vi se. Visa foton. Det kommer ju inte hjälpa alls, men gör det ändå. Hallå? Ja, nu tänker Annika gå och bada. Tydligen. Nu får det tydligen räcka. Men
Då tycker jag att vi åker tillbaka till stan. Vi kan ju komma tillbaka hit sen tror jag. För att jag tror att när man har varit där så har man väl låst upp alla portaler och så här. Så att, är det här vi bor? Ja, det är här vi bor. Så att om Annika tar och går och duschar. Åh nej, det finns folk utan hår! Ja, jag får fixa det en annan gång. Ska vi se, Nikolas Dotson. Det är inte våran knarklangare. Han heter Gustav, kommer jag ihåg. Gustav Sjögren. Ja, fast hon köpte väl på sig knark förra avsnittet. Så vi behöver inte göra det nu, tror jag. Ja du, lilla Annika. Undrar du inte vad det är som händer hemma egentligen? Det skulle ju kunna... Alltså jag menar, undrar vad Lilian tycker. Hon bara drog. Jag tror inte att han är jättenöjd över det. Vad tror ni om det? Jag tror han är sur. Hon sa inte ens någonting. Hon bara, nej, jag pallar inte det här längre. Jag drar till El Salvador faktiskt. Jag oroar mig i alla fall lite grann för det. Jaha, hur ska vi få tag på laxemedel då? För att Annika har ju förmågan nu att spä ut det här så att hon kan tjäna mer pengar. Då tror jag att vi måste byta till Lilan lite snabbt. Bara för att komma åt. Men jag vet inte om vi kan flytta över det till hennes inventory. Vi får se hur det går. Här har vi redan förberett. Undrar om jag kan... Jag kommer inte åt hennes. Nej, det går inte. Då åker vi tillbaka helt enkelt. Så. Min tanke var att hon skulle använda sig av sin färdighet att spä ut det där, men eftersom vi är i El Salvador så kan inte hon köpa saker från byggläget. Så det får helt enkelt, vi skippar det. Var du färdig med att duscha, Annika? Det var hon typ. Ja, men vi duscha färdigt liksom. Nej men du, sjung i duschen istället. Sjung i duschen. Sådär. För att nu har vi ju, nu vill hon bara uppnå färdighetsnivå 3 i salvadoriansk kultur. Och då tänkte jag att då kan vi dra till puben. Klockan är ju bara mitt i natten. Och se om det är någon där som är lite sugen på lite knack. Så tjänar vi lite pengar också. För att nu är ju lånet uppe i 61 000. Och... det vore ju bra om det inte blev 100 000. Men blir det 100 000 så får vi hantera det. Helt enkelt. Besök baren, ta med den här Gustav vet jag. Det är bra. Gustav Sjögren, kom med till baren. Vi ska sälja knark du och jag. Jag har planer här vet du. Så det finns ju fördelar och nackdelar här nu då. Fördelen är att man inte riskerar att åka fast. Eftersom det är lagligt i El Salvador. Men... nackdelen är att man inte kan spä ut knarket. Gustav sover. Ja, jaha, okej. Okay. Det kanske finns någon eftersläntrare. Annika vill ju ändå ha en drink. Fast nu har hon glömt bort. Nej, hon vill ha det. Beställ en dryck. Beställ drink. Nu ska vi se, vad vill hon ha för drink här nu då? Ta en vaga vindar. Det är säkert en bra drink att dricka. Jag bara... Jag kan inte alltid dricka öl liksom. Sen är hon lite hungrig också. Vem är det? Martin. Aha, okej. Okay. Jag undrar, ja. Nu ska vi se. Den här... Vad heter du? Dillon Osborne. Undrar om han vill köpa knark. Kör... Oj, en förtrollande presentation. Ja. Det gör ju bara om han är snygg. Är han snygg? Han är lite snygg. Annika gör det bara för hon känner så här, ja, det som händer i ett annat land, det gälls liksom inte. Men han vill inte köpa knark. Tydligen. För att han jobbar nu, han kan inte köpa knark på jobbet. Det förstår ju vem som helst. Annika har fått reda på att Dillon har följande egenskaper. Elak, snopp, geni, snobb. Det var det jag sa. Ifall ni hörde någonting annat så hörde ni fel. Men trevligt med en drink, men där kan du inte sitta då med den här snubben ifall... Han är ointresserad av knarkaffärer. Ska vi se, kan inte ta en flörtig presentation med alla människor. Eller så kan hon det, för han är ju så jätteflörtig. Kör en förtrollande presentation på honom också. Alltså bara för att man flörtar lite så behöver man ju faktiskt inte göra någonting. Känner vi henne? Småprat om sevärdigheter. Fråga om djungeln. Yes, yes. Men vill du inte köpa knark också när vi ändå håller på? Nej,
Wegren. Ska vi se. Jag kan sälja dem där först. Nu blir det party här. Lyckas du sälja någonting, Annika? Jag är så fokuserad på vad jag ska göra härnäst så att jag glömmer ju att kolla vad det är som händer här och nu. Kinesi! Oj! Varför blev de här alldeles förfärade för? Just det! Sen, en grej som jag har glömt att göra, det, nu ska jag baska mig göra det. Det är att gå in här och köra enable autonomy på allting. För att då kommer Annika göra bra saker medan jag funderar på vad hon ska göra näst. Så jag brukar ta allting som slutar på this sim här. Som är grönt. Enable, enable. För om man gör det, då är det inte jättekrångligt att ta sig upp i kändiskarriären om man säger. Ja, men nu är det bra. Nu är hon väldigt autonom. Sålde du knark den här eller? Jag tror det, för att här står det att han har redan köpt. Så det gick ju bra. Hurra! Oj, han verkar ha kul. Nu gick det att sälja till honom. Okej, okay, nu är hon så här flörtig med folk. Dillon är hon alltså flörtig med. Ska vi se. Den här Per Fall kan se ut som en typisk person som vill köpa drugs. Ska vi se. Randy vill någonting. Ja, men hon är inte här. Randy är hemma. Faktiskt. Dessutom är hon släkt, så det... Så är det. Michonne vill köpa kokain. Jaha. Men det får du inte. Okej, hur blev det nu då? Där. Men vill du fortfarande beställa en dryck? Gå till baren på kryddfestivalen. Men, jaha. Men nu gick jag till baren här faktiskt. Du kan ju blanda en favoritdrink nu. Så. Stjärnskåda med Marcus Lindberg. Stjärnskåda? Jaha, med honom. Okej. Då får vi väl fråga om han vill göra det då. Hallå, be ett stjärnskåda. Oj, vart du sur nu? Varför är du sur för Hermione? Så, har de blivit av med det mesta? Nej, det är 4 drogs kvar. Men nu ska vi gå och titta på stjärnorna. Det är mycket viktigt. Kolla vad bra med pengar vi har nu här. Det tycker jag är trevligt. Så att... Men när man börjar tänka på att man ska göra det till Bessie så blir man ju smått deprimerad. Därför att det är ju... Bara en dropp i havet, men många bäckar små kan man tänka sig. Just det här så kan man ha polisarrest. Då kan man sätta stänga av på. Och de är av nu. Nu! Flörta med någon! Aha. Och så vill du köpa en fiol. Varför vill du köpa en fiol när du redan har en? Jag får med att hon har en. Tydligen inte. Berömma någon. Brokrama någon. Ja, vi får se om det finns någon. Jag orkar inte leta efter brosims. De är ju svåra att hitta ju. Modeling skill acquired. Mitt namn ligger här. Annika is taking the first steps to become the hottest sim around. Can she take the stress only a real model can take? Ja, kanske. Man vet inte. Men vi har ju en plan här att uppnå väldigt mycket här. Oj, hon har ju massor med poäng. Undrar om vi kan hitta någonting nyttigt här då. Nej. Det kunde vi inte göra. Okej. Okay. Den här, den tar jag aldrig. Om ni inte visste det. För att jag tycker det är fusk. Plus att då kan jag spara mina poäng till någonting annat. Ja, men beröm den här snubben då. Har du sålt knark till honom, Annika? Ja, det har du gjort. Då ska vi se. Beröm. Be om ett lån. Be om ett litet lån. Se om han går med på det. Okej. Vi fick låna 500 simoleons. Vi skulle berömma honom. Det är så svårt att hitta det här. Okej, men i så fall så får vi väl ta... beröm och utseende borde väl funka då. Sådär. Annika är liksom lite grann i flörtiga tågen. För att Liland är inte här och hon är i ett annat land. Och det som händer i ett annat land, det gäller ju inte... Kanske, fast, alltså det gör jag ju, men efter ett par drinkar, ja, vem vet. Ska vi se, träffa någon ny i baren. Jaha, ja, det kan ju vara praktiskt. Ja, tårtan står kvar. Kolla, här har vi Susanne Forsberg. Hon är inte en ny person, så att det kan vi inte uppnå där, men...
Hon kanske kan lära oss att dansa lite. Hon är ju väldigt bra på att dansa. Är du kissnödig, Annika? Jaha, okej. Okay. Vill du ha droger? Den här snubben då, honom har vi ju inte träffat förut. Kör en förtrollande presentation på honom bara för att, varför inte liksom? Gör det då. Nej, för Annika vill gå och kissa först. Ja, men gör det då. Okej, fast jag sa sluta prata, gå och kissa. Aha, och då gick den där snubben iväg. Honom missade vi. Ja, ja. Det kan inte hjälpas. Någon annan. Semestern avslutas. Det är en dag kvar av den här semestern. Vill du förlänga semestern? Väljer du förläng semester via telefonen eller datorn? Okej. Vilken tjusig grej. Kan man göra någonting här? Nej, det kunde man typ inte. Men hon kan ju gå och titta på den där. Hej, är du ny? Nej. Okej. Fokus, Annika. Gör en sak bara. Inte 1000 miljoner saker. Så om du vill uppnå högre nivå i salvadoriansk kultur, så fokusera på det. Så att vi kan dansa snyggt sen. För att om man pratar med många människor, då kan man ju såklart dansa snyggt. Jag vet inte hur det funkar. Lisa Svensson, min son. Hej du. Så. Ska vi se. Passa på att sälja de här drogerna. Alltså vi blir av med dem. Det är väl bra om jag blir det. Nej, det här gick tydligen inte. Är hon? Va? Den mest intressanta simmen i världen, va? Vad händer nu? Wow, vad är det som händer? Vad står det? Den mest intressanta simmen i världen. Ha en sim med 12 eller fler egenskaper. Ja. Få en sim att uppnå maxnivå i karismafärdighet. Om det, Annika, jag har gjort det tidigare. Hade jag för mig. Men ja, jag fick ett achievement nu, tydligen. Lite hungrig hon. Du, var ska du gå? Varför ska folk gå härifrån när jag har Annika ute och festar? Liksom? Här står hon och pratar med tjejerna. Det är väl trevligt. Bombardera henne med sånt här. Så går du upp i nivå här. Salvadoriansk kultur. Men hon är ju nivå 3 redan. Aha, nu vill hon uppnå nivå 5. Och sen försvara dig mot 2 naturliga faror. Hur gör man det? Ja, men det, jag tror inte vi kommer till nästa nivå på den här semesterresan. Sätt samman en mystisk relik. Ja, det lär vi ju inte heller göra. Nej, så jag tror att Annika får nog satsa på annat, tror jag. Och dessutom så tror jag att det här avsnittet har tagit sitt slut. Så vi får fundera på vad Annika tänker göra av sitt liv egentligen. Här är hon i alla fall på semester och äter tårta, tydligen. Så tills nästa gång vi ses, så får ni ha så jättebra så länge. Hej då!